Riktigt jävla där alltså. Är det spontana känslan? Ja men alltså det är ju det sportsliga som är viktigast. Det här är inte bra tycker jag. Men eh, visst det ska ju att få se Istanbul och det ska ju att få se Bilbao och allting men ja. Tufft. Ja. Ska vi göra så att vi, vi kan ju dra snabbt hur, från, från pott 1 fick Elfsborg möta Roma och eh, Tottenham. Från pott två eh, Braga och AZ Alkmaar. Pott tre Karabach och Galatasaray. Och pott fyra, niss nice och Atletic Club från Bilbao Det är uh, idel starka motståndare, Lasse Nilsson. Mm, verkligen. Uh, det som då man får ta med som det positiva är väl att just både Karaba och, uh, och Braga är på hemmaplan. Två uh, matcher som känns överkomliga liksom. Sen, uh, ja men att åka till, till Holland och ta poäng av, av Alkma tror jag inte är någon absolut omöjlighet liksom. uh, men nej, jag är nog inne på gläns eh, spår där också. Det här var nog lite väl, lite väl tufft. Mm. Flera klubbar med svenska spelare i Roma. Vi nämnde inte Samuel Dahl. Spelar i Just. Roma. Successpelaren från Djurgården som lämnade här nyligen. Och i Tottenham har vi ju ytterligare succéspelare mm. i form av Lukas Bergvall och såklart Dejan Kulusevski. Mattias, vad, vilka av matcherna ser du allra mest fram emot? Ja, men det, alltså som supporter så ser man ju fram emot eh, kanske Tottenham och Galatasaray tycker jag är också rolig. Men eh, tittar du på sportsliga så är det klart, när man, när man väl roddar upp dem alla igen så tycker man ju att ja, men hälften är ju faktiskt möjliga. Om man ska utgå från eh, Braga och eh, Alkmaar och Nice vet jag inte så mycket om och Hult var väl där och lirade också för några år sedan. Så att, eh, och så Karabak Det är ju ändå fyra som är sportsligt eh, Utefter mitt sinne att se i alla fall möjliga. Det kan också vara möjligt att ta poäng från något större absolut men det, det, det är en sjukt tuff lottning. Det är nog den här dödens grupp som de brukar kalla i mästerskapen. Men ja, det, det är ingen av oss här som kan göra något åt det utan man får bara ta i det som finns och så gör vi det bästa av det. Mm. Sen måste man ju se det när man satt och kollade på de här olika potterna. Det var inte så det är jättemånga lag som man kände yes, de här vill man ha. Nej. Utan det är ju bra fotbollslag hela, hela bunten. Ja, liksom. mm. det hade inte varit bättre att få Manchester United eller Real Sociedad och Nej. Ajax. Det, det är många, många tuffa motståndare såklart. Och, och Elfsborg, vi kan ju upprepa det, Elfsborg är alltså lägst rankat av alla. Så att det, det är ingen utifrån som kanske förväntar sig att Elfsborg ska ta sig vidare. Men ja, vad tror du Glenn, finns chansen? Alltså vi behöver ju, man pratar om det, man behöver nio poäng. Men nio poäng kommer vi behöva ta på hemmaplan. En skräll på bortaplan hade varit riktigt bra men matchen mot Karabakh och Braga. Det, det är ju någonting vi måste verkligen vinna just nu. Och sen vet man ju inte, man kan ju få något av de här sydeuropeiska länderna, eller dagen då, på vintern. Det kan ju kanske vara till vår fördel också. Alltså Roma i januari hemma, det hade ju varit jättehärligt. Jag tänkte just komma till det, vad är, vad är det optimala upplägget? Vill man, vill man vänta med de bästa till, till sent eller? Ja, det beror ju alldeles på hur det har gått innan liksom. Det är ju väldigt svårt att se i men.. men äh, ja men lag i minus nio och, och.. Sidvind, det låter väl som en bra grej. Du tror inte att Roma är supertaggade på konstgräset i januari? Nej, det tror jag verkligen inte att de är. Men äh, de är ju.. Äh, de är väldigt duktiga fotbollsspelare och, och, och superproffs så att äh, de kommer ju komma hit med.. med en, äh, vettig inställning. Det är inte det jag säger men jag tror att ska man ha chansen att rubba ett sånt lag så måste nog, då måste nog vädret vara med oss eller kanske emot oss. Men ni fattar vad jag menar. Mm. Sen också om vi skulle kunna ha den stämning vi hade igår under de här matcherna att eh, Boråsarna och Elfsborg verkligen sluter upp. Det kommer ju vara en faktor extra. Alltså om det är extra tufft och det är minusgrader och få det också. då tror jag det kan vara rätt tufft för dem att spela. Jag håller med. Jag tror stenhårt på det med. Sen är det klart vi ska också titta på våran egen trupp att vi, vi hinner inte få så himla mycket vila. Eh... Januari, vi har, brukar ha lite ledigt där mellan november och december. Lite lugnare för spelarna. Men det får träna hårdare nu i hösten och kunna byta i och ta det och klara det. Hur tror ni att allsvenskan kommer påverkas? Alltså Elfsborgs Alls allsvenska spel av att man får de här matcherna och de här tuffa matcherna? Förhoppningsvis så tror jag inte, eller förhoppningsvis så påverkar det inte så mycket utan att man kan ta energi från, från Europamatcherna och, och ta med sig det in i allsvenskan och det har varit en, en diskussion som har pågått i alla år att eh, de allsvenska lagen klarar inte av att göra båda delarna Nu tycker jag man har sett både på, på Malmö, Djurgården och Elfsborg att, att under den här perioden så har det gått alldeles utmärkt Sen är, får man ju komma ihåg också att det kommer ett, ett fönster i januari, hur bra har det gått? Det är lätt att bli sönderköpta då också. Så att det är många saker som ska stämma. Men jag, jag hoppas och tror att man, att man verkligen ser det som en energiboost och snarare som en belastning. Men också det här tempot vi får med oss, det tycker jag vi har märkt här. Blåvittmatchen här som vi hade nu i Allsvenskan. Det är ändå rätt tydligt att vi har med oss ett Europa-tempo in i den. För det känns som att vi går nästan på sparlåga men ändå kör över Blåvitt. Nu var väl de usla också. Men jag tror att det är tempot, att vi tar med oss det och de verkar ju gilla det. Så det är ju, det är ju fördel. Och att det ser ändå ut som att Oskar Hillemark lyckas behålla stora delar. Nu vet vi inte, Michael Baidoo, var det tar vägen. Om det inte har kommit något under tiden vi sänder här men Oavsett han eller inte så har man lyckats behålla stommen i övrigt. Hur viktigt är det? Ja, men den är ju superviktig tycker jag. Och sen tror jag också det blir bra för alltså, man, har ju en väl, man har ju en bred trupp med mycket ungdomar. Och det är klart att det ger mycket möjlighet för dem att få riktigt fin erfarenhet. Få möjligheten att möta stora lag och också växa som människa och spelare. Så att Jag tror att det kommer bli jättebra för truppen. Sen det som Lasse säger, behålla den, det är ju det som är. Man har gjort det väldigt bra i ett och ett halvt år med många av dem. Förra året försvann tio. Det har, kommer vi inte ha råd med i, i år och, och göra oss av med tyvärr, även om det är en ekonomisk aspekt men eh, bibehålla det som finns och kanske lägga till en eller två eller tre, vad det nu blir som försvinner så, så ska vi ha bra chans. Så är unga spelare har ju inte lika lätt att gå sönder heller så att det är bra. <laughs> <laughs> Jag vill också hävda att typ Borde Glimt i Norge, de etablerade sig som en stormakt i Norge när de, de gjorde en bra match mot Milan och kunde sälja Jens Petter till Milan för överpris. Alltså sådana faktorer kan komma in här också, att de Sen eller göra sin bästa match mot Roma. Det, det kanske blir bättre säljpotential av bara det. Just det. Mm. Nu har vi inte någon representant från klubben här i Elspår, men många undrar naturligtvis, biljetter? Du Glenn som är mycket insatt i liksom publikfrågor, supporterfrågor. Har du hört någonting om hur, hur Elfsborg kommer tänka kring biljettförsäljning kring de här matcherna? Jag har inte hört någonting. Jag vet bara hur det var senast vi spelade gruppspel. Då var det ju paketpris på alla matcherna. Superbra pris var det då också. Jag bara förutsätter, eller ja, det vet jag ju, att vi supportrar som har seriebiljett, vi får ju förtur. Sen hoppas jag att det är medlemmar och de som har köpt biljetter tidigare som får förtur också. Jag hoppas ju att vi fyller ut arenan med bara Elfsborgare, så att det, ja. Vad tror vi om de här storlagen då? Hur, hur mycket supportrar kan tänkas komma från, äh, ja men säg Roma? Oh, svårt. Det är svårt, vi ja, får spekulera. Det... Mm. Är, det, är det stort för, för liksom internationella storklubbar, är det är stort för dem att få åka till äh, lilla Sverige och spela match? Eller är det en match som de gärna undviker? Jag, jag tror, jag. det är Ja det. men nej, nej, Napoli och jag hade ju supportrar på plats också. Det var mycket italienska supportrar där, så det är väl det vi kan jämföra med. Eh, sen så har vi långt större matcher också. För det där är även för oss kanske. Ja och det är klart, tittar du på Galatasaray så har vi ju, vi har ju mycket av nationaliteten i vårt land som gärna vill säkert komma hit och fylla en läktare också så mm. att kanske inte bara tillresta från själva Turkiet som kommer hit. Bra poäng Matte, jag tänkte du till. Ja. Det är klart att det kommer vara, vara väldigt mycket galla support Jag var lite inne på det tidigare, att det har gått bra för Djurgården, Malmö och Elfsborg i Allsvenskan också. Vad, vad betyder det för svensk fotboll att nu ha tre lag i, i gruppspel? Djurgården är ju conference leagues, eller ligaspel som det heter. Det ser bättre ut än på några år. Ja verkligen. Sen, jag tror, jag funderade lite runt, där jag, Ska vi säga att toppklubbarna kanske har klarat av, eller framförallt Malmö har klarat av att ta i rätt så höga priser. Även några, några Stockholmsklubbar som har vågat haka på i, i de prissättningarna på spelarna. Men det här kommer ju också innebära att, att kanske lite fler klubbar, får vi ett lite större erkännande som, som liga, gör det bra så kommer också det driva upp priserna generellt. Och det är ju en förutsättning att inte klubbar kan komma hit och rea, rea köpa fotbollsspelare. Och att, vi, men vi, att vi inte behöver sälja dem. Det är framförallt det. Att mm. vi verkligen kan ha kvar spelare. Eller? Ja, det var något man hörde pratas om igår. Jag vet inte vem det var som sa det. Men i och med att Elfsborg får in de här pengarna nu. Det är oklart fortfarande hur mycket pengar det blir. Men ett realistiskt scenario var väl att åtminstone 75 miljoner kronor kanske. Mm. Att det kan gå upp mot 100 också. Men att det gör ju också att det inte finns något, något måste att sälja spelare. Man, man säkrar ekonomin för rätt lång tid. Man, man vågar vara lite tuff i förhandlingar. Det är snarare så att du kan driva upp priserna. Jag tror inte det är realistiskt att tro att, att spelarna då, att man ska kunna tvinga dem kvar. Utan det handlar mer om att istället för att sälja för 16 miljoner så säljer man för 36 miljoner. Och så kan man återinvestera de pengarna i, ja men i ungdomsfotboll och i, i akademier, i, även liksom kansli, alltså organisatoriskt öka och, och sen förhoppningsvis på sikt också öka lönerna så att spelarna kan vara kvar lite längre än vad man, än vad man är nu. Mm. Ja, för det är också en sån fråga som brukar komma när det kommer in mycket pengar på ett prädd. Var, var ska man lägga pengarna? Hur ska man sprida ut dem? Och är, det, är det organisation, anläggning, ungdomsverksamhet? Eller är det A-laget som ska spetsas? Mer pubba på Borås. Jag, <laughs> jag röstar också för det. Rabatterad öl. Ja, det, gärna det också. Ja, men den, det är klart att den är ju viktig hur du förvaltar det. För att det har vi ju sett andra i, inte så långt härifrån som kanske inte har skött på rätt sätt med sin ekonomi. och det... Det slår ju till ganska hårt vilket blir svårt att fortsätta bygga så att Jag tror väldigt mycket på infrastrukturen som vi pratar om eh, Ungdomar eh, Alltså Förutsättningar för Borås och ungdomarna i Borås och Älvsborgs eh, eh, Akademi och allting till både herr och dam och kunna växa men eh, Det är nog en kombination som man behöver hitta för att liksom också förvalta det på rätt sätt som sagt med att eh, Växa klubben så som man har gjort det i många års tid Nu får man en liten skjuts till så man kan Göra ännu mer saker bättre. Som det ser ut så behöver vi snart bygga ut gulliganläkten för den, den får vi ha en våning till på snart. Ja eller vi får göra ståplats på Årgårdsläktaren. Ja. <laughs> ja men vad bra. Jag tror att vi ska ta och börja runda av. Vi kan ju då sammanfatta med att Älvsborg har mot Roma, Tottenham, Braga, AZ Alkmaar, Carabach, Galatasaray, Nis, nice Atletic, Club från Bilbao i Spanien. Tuff lottning har vi enats om, men inte helt omöjligt om man nu ska ta in det ni säger här efteråt. Nej, det är ingenting som är omöjligt. Men det här känns väl gränsfall om jag ska vara helt ärlig. Sen nu när man fått landa lite grann i det och kanske inte.. Ja, jag har ingen roll och Mattias ingen roll i Elfsborg att få åka och titta på, på så här pass bra fotbollslag. Det ska ju bli kul det också. Sen kan jag tänka mig att i Elfsborgsleden är det väl inte lika positivt. Lenne Holvik, Mattias Svensson och Lasse Nilsson, tack för att ni kom. Tack själv. Tack.